dels mina smästisar. Idag har jag tänkt att jag skulle göra en liten YouTube-video, en vlogg, när jag är på Valborg. Jag ska till Valborg i Landskrona. Och sandmannen har förföljt mig till nya huset. Så här ser mitt rum ut. Nya huset. Väldigt mycket kartonger där. Och sen har jag min säng. Och här lilla katten. Hej! Ja. Så att vi ska åka hem så ska jag få byta tights. För det var sönder här. Sen hade jag bara ridskorna här. För att jag har ju ridit innan. Och jag hade visst inga andra skor här. Så vi ska åka hem och fixa det. Sen åker vi direkt till Valborg. Och vi ska fira i Landskrona om jag inte redan sa det. Och det är där när rider och så är det vår mot vinter tror jag. Men ni kommer att få träffa min bästis Vilma. Eller en av mina bästisar då. Så de ska nog få träffa. Så de får också vara med i min lilla vlogg. Sen kommer lite videos därifrån. För det är lättare att göra den vloggen för att då kan jag filma själv helt enkelt. Vi kommer grilla korv och med marshmallows tror jag. Jag vet inte om man får grilla det. Eller om man bara ska titta på det. Men vi ser. Men vi ska åka hem nu. Så att bye. Som blir när man hoppar över hinder. Ja, ni som håller på med hästar, ni vet precis vad jag menar. Ja. Och för er som inte så säger jag bara varmt välkomna till någon av ridklubbarna. Varmt välkomna till ridsporten som är säsongen. Den tävlingssäsongen, den startar ju med våren. Och visst är det supercoolt att ni som kanske läser tidningarna höstas, vi vann ju division 2 i Ponyallsvenskan. Och nu är vi uppe och tävlar i division 1. De kan behöva lite hjälp av publiken att vi hejar på sommaren, föreslår jag. Nu kommer det att vara kalla. Vi måste skratta en bild. Men jag vill inte in på min bil. Kom igen sommaren, kom igen. Kom igen sommaren, kom igen. Men vad skjuta? Sommar. Jag vill ha någon att kunna vara. Vi går! Woho! Jag tänkte bara titta så mycket. Vad hände? Det var Lansen. Det var Lansen. Lansen? Ja, den man håller. Kräckeström. Oh my god, jag vet om! Jag vill att det ska bli en bra sån spyt. Nej, jag sa vänta. Ja. Jag ska vara så bra där borta. Heja sommar! Heja sommar! Nej! Det är en bra! Han tog av. Oj. Han tog av din stigbyggar och hoppar av. Man ska vara här. Så ja, nu fick vi tag på hästen också. Det blev en sommar i år också. Tack så hemskt mycket Silverfalken, Pelle och Claes. I buska. Ja, det där var ingen riktig avramning. Man såg honom till Ljud i vagon. Ja, avramning så. Aha. Nu har vi varit på Valborg och vi är på väg till bilen. Och den här vloggen blir rätt så kort en gång, men det spelar ingen roll. Dagen efter Valborg och jag tänkte avsluta med.
Det kan komma en house tower i mitt nya snart. Eller sen typ samma gång. Jag bara, no like me! I don't like you. Följ mig på musicalen Bella Pultrolin. Okej, okay, gör inte det. Så. Ja! Okej, okay, men bye bye allihopa.